Johan T. Lindvall, välkommen. Tack. Jag tänkte på det bara nu. När jag vaknade i morse och sovit dåligt så tänkte jag så här. T är ditt namn. Har du någonsin tänkt på att fantiserat om att det skulle kunna stå för tronföljare? Nej, faktiskt inte. Det var bra. Ja, Johan tronföljare. Ja, bra. Det ska vara anamma. Jättebra, tack. Du hänger ju ganska mycket med kungligheten och sådär. Har du liksom gått någon sorts vett och etikettkurs? Kan du ringa Magdalena Ribbing om du tvekar på hur man uppför sig i vissa lägen och sånt? Nej, det enda som kanske var lite problem var första gången på Nobelfesten. Där jag insåg att man reser sig inte upp under hela middagen och går på toaletter utan man får sitta. Så sista timmen där var lite kritisk faktiskt. Så det är så? Så det måste vara taktikdricka? Och framförallt gå på toaletten före man sätter sig ner vid middagen. Det låter ju outhärligt. Ja, det var faktiskt det på slutet. Hemskt. Du anger ju ofta då, som du sa tidigare i intervjun här på liksom på att du använder skyddade källor. Av uppenbara skäl. Mm. Känns inte det väldigt bekvämt att kunna ange skyddade källor? Nej, men det är ju precis som om man skulle vara en politisk reporter eller näringslivsreporter så har ju de, precis som jag, ett kontaktnät där man skyddar sina källor. Och man kan alltid hänvisa till att det finns ett grundlagsskydd, att man är skyddad av grundlagen, och det tycker jag är ganska, eller väldigt, väldigt bra. Mm. Och nej, det är ingenting man lutar sig mot, utan det är ett faktum. Det finns källor som är skyddade. Jag har en källa som jag tänkte skydda som vittnar om att Madeleine en gång använde ordet tjänare när hon pratade om sin assistent. Hur kommer det sig att de använder sådana ålderdomliga uttryck fortfarande? Ja, alltså det låter ju inte helt otroligt. Det kan faktiskt vara så att hon har... Tänk dig själv, man växer upp på ett slott med alla dessa så kallade tjänare då. Personal och så vidare. Och du blir servad från morgon till kväll då. Du är prinsessa och alltihopa. Jag tror man lätt kan bli skadad och få... Alltså man inte har riktigt så här... Man måste verkligen hålla koll hela tiden. Mm. Det är ju bara en märklig benämning. Man skulle kunna säga assistent. Ja, exakt. Ja. Eller en kollega. Genom åren har du också tagit en del avslöjande bilder så på kändisar. Och då Ger nämndes tidigare idag också. Funderar du någonsin på det etiska i att ligga och gömd i buskar och plåta i kändisarna? Jag gör ju inte det längre. Det här, de tillfällena som var Richard Gere då, det var inte jag som fotograferade utan det var ju en fotograf då. Det var jag som fick nyhetstipset och Britney Spears likadant. Det var inte heller jag som fotograferade. När det blir sådana tillfällen, sådana nyhetstillfällen, så kan man inte missa det i och med att det är så pass stora händelser. Så nej, inte i de lägena. Är man själv, blir du själv mer medveten om att behålla kalsongerna på så att säga när du är på ditt landställe och så? Ja, jag tror inte att någon skulle ha intresse att fotografera mig, så det är ganska lugnt. Du tror inte det? Avslutningsvis, vem skriver boken om Estelle om 25-30 år? Är det du? Jag tror vi kan skriva boken om Estelle redan om kanske 20 år. Ja, hon är ju faktiskt Sveriges framtida drottning. Den dagen Victoria går från tronen så är det ju Estelle som ska ta över tronen i Sverige. Mm. Så redan om 20 år kan det nog finnas ett intresse om en bok om henne. Vi får väl se. Vi får väl se. Den som lever får se. Den som lever får se. Tack ska du ha. Tack själv. Tack.